I den här uppgiften så står det så här att under en aktion för lägre hastighet i trafiken hävdar man att en kollision vid hastigheten 50 km i timmen motsvarar ett fritt fall från 12 meters höjd. Är det här påstående riktigt? Så på något sätt så har jag här då ritat upp en liten boll som jag tänker faller 12 meter. Och vilken hastighet kommer den här bollen att ta när den har fallit de här 12 meterna? Så på något sätt måste jag alltså kunna bestämma den här hastigheten och sen då jämföra den med hastigheten för en bil. Och då tittar jag vid fritt fall. Vad kan jag använda mig av för samband då? Ja, jag har ju det här sambandet att färdad sträcka är detsamma som utgångshastighet multiplicerat med tid plus a gånger t i kvadrat dividerat med 2. Och eftersom att utgångshastigheten här är 0 så kan jag ta och stryka bort den här första termen och då få att färdad sträcka är detsamma som a multiplicerat med t i kvadrat dividerat med 2. Och eftersom här, med hjälp av det här sambandet, så kan jag räkna ut hur lång tid det tar för den här bollen att slå ner i backen. Så jag tar och bryter ut t, så jag får t i kvadrat. Och så sen så multiplicerar jag med 2 på båda sidor så jag får 2s och så dividerar jag med a på båda sidor så jag får sådär. Sedan tar jag roten ur så får jag t. Tiden för det här fallet är detsamma som roten ur 2 multiplicerat med s dividerat med a. Och om jag vet den här tiden det tar för föremålet att trilla ner på marken så kan jag använda mig av ett annat samband som säger att hastighet är detsamma som a multiplicerat med t för att bestämma hastigheten som föremålet har. Så jag börjar med att bestämma tiden det tar då. Så t är detsamma som roten ur 2 multiplicerat med sträckan och det är detsamma som höjden här, 12 meter. Så här ska jag skriva 12 dividerat med accelerationen, ja det är lilla g, alltså 9,82 meter per sekund kvadrat. Det behöver jag inte skriva i min formel så jag suddar bort den. Så, och så sen så tar jag och beräknar. Jag kan skriva här att a är lika med 9,82 meter per sekund kvadrat. Tar jag och räknar ut vad det här blir med hjälp av min miniräknare så får jag det till 1 sekund och 563. Så där långt tar det att falla 12 meter. Vilken hastighet får jag då? Då tar jag V är lika med A gånger T, alltså 9,82 multiplicerat med 1,563. Och när jag slår det här på min miniräknare så får jag det till 15,35 meter per sekund. Och här då har jag fått en hastighet i enheten meter per sekund. Och här för bilen så har jag en hastighet 50 km i timmen. Och då är det så här att om jag har en hastighet i meter per sekund och vill göra om den till enheten kilometer per timme så ska jag multiplicera med 3,6 så får jag det här mätetalet till kilometer, i enheten kilometer per timme. Har jag någonting kilometer per timme och vill göra om det till meter per sekund så ska jag ta och dividera med 3,6. Då gör jag om det till meter per sekund. Så här då hastigheten 15,35 är lika med, tar jag och multiplicerar 15,35, vi skriver meter per sekund här kanske för att göra det lite tydligare.
Så, jag skriver det meter per sekund är lika med, jag multiplicerar 15,35 med 3,6. Så då får jag 55 kilometer i timmen. Sådär. Så ett fritt fall från 12 meter kommer att ge en större hastighet, en större sluthastighet än om jag åker en bil i hastigheten 50 km i timmen. Så det här påståendet är kanske inte helt sanningsenligt, men det stämmer ungefär. Så vill ni säga ja eller nej så får ni dra er egen slutsats.